Hur får du andra människor att bli intresserade av din konst? Ja, det är jättesvårt. Det är väl enda gången jag blir allvarlig när jag ska försöka svara på dina frågor. Men det är jättesvårt. Det enda sättet som jag lyckas med det är att jag söker upp kunderna. Så de jag har, de har jag själv letat upp. Och ibland varit lite envis, ibland inte behövt vara envis, det är lite olika. Men letar upp dem själv, ringer och kör. Söker. För jag tycker själv att jag är rätt så smal i mitt konstnärskap. Så jag kan inte, jag måste leta upp dem själv. Jag kan inte hitta dem någonstans. Det är väl, ja. Instagram jobbar jag jättemycket med. Jättebra sätt att nå ut. Men det räcker inte, utan man måste själv sen jobba vidare.